Hallå allihopa och välkommen tillbaka till Minecraft Legends här på kanalen Mustaschic. Det är jag som Danneboy. Vi ska i den här episoden rädda våra zombiekompisar. Vart hittade jag? Vänta, vart byggde jag vägen ut på det här stället? Så vi ska hitta där, där är den vägen ut. Det här var den måste jag byggde lite skumt. Nu är det jättebra. Vi ska hitta vägen ut i där och vi ska hitta oss vägen hela vägen ner. Dit ner. Kanske ska börja därifrån egentligen, men nu är det gjort. Och vi har byggt på. Vi räddade i förra episoden, så räddade vi våra skelettvänner i alla fall. Lite fundersam om jag måste bygga en bas. Alltså, eller bygga som skydd runt dem också. Men vi får ju se sen vid gryning. Får vi veta mer när och var piglinerna kommer anfalla härnäst. Men jag tänker att det här brukar bli som en stort battle. Jag tänker att det blir en stor strid. Och vi behöver alla våra vänner att må bra. Så vi måste ta oss till zombiesarna. Så att de också hjälper oss att ta över allting. Ta tillbaka allting snarare. Så vi gör vår grej. Sen, jag har verkligen känt att det är jättekul att köra det här spelet. Mycket för att det är, alltså, jag tycker det är så kul att kombinera det här utforskningsbiten med allt annat man gör det här. Väldigt sugen på att uppgradera grejer också. Så det känns spännande. Vi tar den här. Det här, vi tar den. Jag hittar många så här speedgrejer numera. Så att jag blir bättre på att använda Jag är också bättre på att gå ner i gyttja. Så det är svårare att ta sig fram. Nu är vi snart framme. Vad bra. Men så, vi har också med våra skelettkompisar. Jag vet inte om de räknas med som poäng där. Fast det tror jag de gör. Det är bara att jag inte tänkte mig förut. Så. Whoops. Vi har kompisar in i den geggan där också. Eller i taggarna. Det blir bra. Nu ska vi se här. För nu börjar vi nämna oss. Och det kommer bli så spännande. Det kommer bli så bra. Ho! Nu så. Åh nej! Mina zombiekompisar! Zombiekompisar! Oh no! Inte okej. Nej! Kom igen! För jag vet inte om zombiesarna sätter sig i torn om man sätter fram dem liksom. Det hade kunnat vara en grej, tänker jag. Jag blir osäker, men nu måste vi rädda våra vänner. Oh, snap! Wow, de har en stor ring med sig också där. Oj, hej, jag börjar mitt i basen här. Ja! Oj. Ja! Jag måste vara allihopa. Wow! Okej, okay, jag tar buren så länge. Fick upp. Jag tyckte det var knappt. Nej, okej, okay, jag gör illa med någonting. What? Jag brinner. No! Stopp! Wow! Okej, okay, vi måste skicka fram. Spring och ta! Ja! Ja! Holy moly. Det är de där som skjuter eldbollar på mig. Det är de som jag dör så mycket av. Holy moly, jag håller på att dö! Ah! Oh no! Okej. Vi måste bygga lite kompisar. Vi börjar med de här. Standarder. Vi tar en sån där. Och så tar vi några skelettisar. Och så tar vi några såna här. Jajamän! Bygg alltihop! Och alla mina kompisar tyvärr dog. No! Okej, bra. Så. Wow! Attackera dem! Oh no! Alla mina vänner! Spring och ta dem! Ja! Yeah! Holy moly, det blev mitt. Så jobbigt att man kommer till sådana här ställen. Jag kommer verkligen mitt i smeten. Okej, bra. Bra loopa. Kör! Okej, jag måste öda buren. Kom igen. Öda buren. Yeah! Woo! Oh, snap! Alla bara tvärdör! Nej. Ja, det är bra. Vi gör våran grej. Min spånarmé är full. Det är fullt med gäng. Vi måste ta den här. Ja! Jag är hjälten! Ja! Holy moly! Stopp! Ah! Nej! Okej, okay. Aj då. Vi gjorde det! Vi behövde döda visst många gubbar, vad skönt. Vad skönt. Det där var ett problem, jag trodde man skulle...
Ja, bra, tack. Vi kan stoppa piglinerna tillsammans. Holy moly. Det där var stressigt, måste jag säga. Så, alla mina vänner. Så, följ med mig nu. Vi tar av dem. Vart är det portal? Vi ska kolla vart portalen här på kartan. Det ser man inte. Jag tror det är bara norrut. Jag ser det där. Jag ser det där. Nu. Kom mina vänner, vi springer och tar dem. Här. Här har vi basen. Holy moly. Okej. Vi ska bygga en väg här, tror jag. Oh, nej. Där. Börja där. Vi börjar där. Och så sätter vi. Ja! Jag är med till. Ah, jag är med till. Oh god. Holy moly, hjälp till! Förstör tornet! Ner med tornet! Där kan jag sätta en... Där. Då tar vi den. Oops. Inte så långt kanske. Okej, okay, det gick inget bra. Oh god! Mina vänner! Nej! Oh, gissa så många de var här! Stopp! Jag måste skaffa fler kompisar. Det här går inte. Vi ska ta över... ta över mark. Där. Nej. Där. Bota nether. Så. Bota nether! Så alla mina kompisar tvärdog där. Aj då. Okej, det är fine. Jag gör så här. No! Sluta ta mina kompisar! Stopp! Jag borde redan spåna på snabbare ställe kanske egentligen, men... Stopp! Attackera här! Attackera dem! Attackera högen med gubbar! Please! Ja! Ja! Ta dem! Ja! Får kötta igenom! Bra! Får göra lite skada med den där i alla fall. Så, nu så. Ja! All in! All in, the boy! Och du, var det en spränggrabb? Sluta, spränggrabben! Spränggrabben, lägg av! Wow! Min armé är full igen. Det är bra. Fullt med gubbar! Men, Jesus! Spring uppåt, hörni! Allihopa, ni också. Spring. Nej, de måste stryka allihopa igen. Kom igen. Så, uppåt. De har blivit uppgraderade, de här gubbarna, tror jag. Ah, nu är det så här. LS på era fasoner. Ja, LS på era fasoner. Så bra. Så behöver vi några healers. Så, följ med här. Whoop. Så ja. Hela vägen upp. Ah. Ja. Bra. Bli av med några sådana där gubbar i alla fall, men de blir verkligen bara fler och fler, hörni. Upp här. Bra. Ta tornet. För tusan. Ja, tornet är nere. Let's go. Ja. Okej, okay, jag måste bygga här nu. En väg. Kan jag bara bygga upp? Där? Så ja! Upp där uppe, sa det jag. Jag ska hämta kompisar. Jag hämtar någon till kompisar, så. Bra. Bra, jobba till på lite mer netherite här. Så, bra. Kör. Kom igen, din kompis här. Du följer också med, tack. Bra. Ja! Nej, de svärdog först när jag kom upp. No! Vi ska förstöra här uppe. Det jag ska. Kan jag ta den? Kan de skjuta på mig? De skjuter på mig. Okej, det går inte. Det är jag på fram mina kompisar, men det gick inget bra. Det behövdes inte. Stopp. Kom igen. Yeah! Så ska det se ut. Fler vänner. Det är bra, zombiesarna. Jag ska äta fler kompisar.
Ja! Uff. Det blir så spännande. Varje gång jag kör det här tycker jag att himmelen är spännande. Någon sån här. Och så någon sån. Så. Allihopa! Kom igen nu. Jag vet inte vart alla mina vänner tog vägen. Jag tror de fastnade där nere allihopa. Men ja. Upp här. Okej. Okay. Och så springer vi upp. Här uppe. Kom igen! Sätt dig på. Kör på. Kör den rakt på här. Jag håller dem borta. Jag håller borta alla gubbar. Det är bra. Jag ställde bara mina vänner uppe på att förstöra den här direkt. Det blir ju jättebra, tänker jag. Haha! Åh nej, den spånar här. Okej, jag hjälper till. Jag håller dem borta från er. Förstör! Har vi några vänner? Hej! För mer. Och så sticker ni upp och förstör muren istället. Eller den här. Jag håller borta gubbarna. Ni kan lita på den här. Jag är en one man army. Det är vad jag är. Jag är en egen armé. Åh nej. Andra sidan. Om jag går till andra sidan här, kan jag sätta upp den då? Kanske jag kan. Bra! Förstör den! Förstör grejen! Så. Oh god. Spring igenom här. Och så bara, ja! Yes! Destroy! Nu förstör vi! Ja! Jag fick höra många kommentarer som sa att det bästa man kan göra är bara förstöra den här direkt. Det är inte alltid jag kommer åt den, mer det jag tänkte, men det här var också lite sneaky. Bara ta sig igenom och skicka den där och hålla bort alla gubbar, tänkte jag. Då spar man mycket tid. Ja! Så ja, let's go! Det var ju smidigt. Wow! Åh, rödsten upptäckt. What? Ja, så jag hittar så jag kanske kan uppgradera för dig kanske. Hitta en till sån. Yeah, kompis här! Ja! Ja! Let's go! Ja, vilken hedning. Eller? Vad säger vi? Vi heder. Tydligen kanske jag kan teleportera mig hit ifall de blir attackerade. Det kanske det som är grejen. I don't know. Jag testade inte det med skeletten förut så. Har tänts. Du har förtjänat deras förtroende. Åh. Oh. De kommer slåss för dig. Var som helst. När som helst. Ja, det är bra. Borna vill fortfarande hjälpa till. Besök bikistorna för att se vad de har till dig. Ja, det kan jag göra. Okej, nu kan jag göra sådana. Bra. Bra! Värsta grejen. Ska vi se om vi kan samla på oss lite mer... stuff. Jag vet inte om det Alla tornen kanske var riktigt. Undrar om man kan se om det är någon mer. Här var det väl en, eller? Jag hoppas att jag ska kunna få lite fler sådana där gems och så, men det verkar lugnt. Där är ju redstone, så kan jag inte ta det än. Vad sugigt. Jag håller med! All right, det var ju inte illa. Men om vi får tillbaka, jag kanske kan bygga en grej för att samla redstone nu. Det hade varit en grej. Det här var trevligt. Hej gänget! Jag är här igen gänget. Nu ska vi se här. Då vill jag... Förbättring. Plocka upp krafttorn. Lager. Nej, jag kan inte göra det. Men vi kan uppgradera i alla fall. Och vad är det vi helst vill ha då? Är det järn? Eller är det kol kanske? Vi kostar en sån. Oj, nej. Det här tycker jag är helt fel. Samla kol. Det kostar 100. Så vi vill ha mer kol kanske. Vill man det? Jag sätter en sån. Det blir bra. Bara för att få lite mer i det lagret kanske. Vad bra! Det där gick ju smidigt. Men nu verkar ju byborna ha... mer resurser och så. Men jag tror att jag har ganska mycket i det mesta. Men man kan ju hoppa runt i allihopa och bara plocka på sig. Det är ju definitivt en grej. Hej zombisarna! Yeah! Zombisarna! Jag tar kyssan. Okej. Okay. Så jag har... Det är inte allt jag har. Men det... var det kol? Hade jag inte. Ja, det hoppas jag med.
Jag tror jag har gjort en liten mur och lite skydd på alla ställen just nu, så att vi klarar oss ganska bra. Yeah, okej, okay, snyggt. Det är fortfarande kol överallt. Men kan jag prova att teleportera mig till de här? Nej, det kan jag inte göra. De här, har de diamanter? What? Samlar de på sig diamanter, då vill jag ju ha dem. Kom hit. Oj, oj, oj. Jag är bara glad, för nu är det väl gryningsdags snart. Så nu kommer du väl snart få veta vart de ska attackera här näst. Så det skrämmer mig lite grann så. Hej! Diamondo. Där finns det redstone. Jaha. Då kanske de har byggt upp att det finns mer sånt då. Yeah. Jag vet inte om jag ska bygga med redstone än, men... Tackar! Ja. Ah, okej, okay, jag fick inte allt som fanns där i, för att jag hade fullt i det andra. Här borta då. Okej, okay, det är klart där. Ja, men då så. Ska vi ta... Vi kan ta och kolla vad det där... Nej, vi kollar vad det där är för... Det är mycket närmare. Jag tror jag far till den basen, för då kan jag fara upp till en markör. Så jag fortfarande väntar och ser vad det är de är ute efter, de här piglinerna. Ditåt. Oj, det här stället har jag ingen skydd på. Ska jag kanske bygga lite grann här? Vi kanske gör det. Vi gör så. Gänget, ni kan gå deep. Det är lite less på att höra er just nu. Vi sätter ett litet skydd så här. Bonk. Och så sen sätter jag upp en... Jag sätter den här emellan kanske. Det var bredvid. Så. Och så sätter vi ett litet skydd där. Jag gör så här. Jag sätter ut såna här och lite väggar, lite dörrar. Och sen så gör jag väggar emellan dem, tänker jag. Är det en bra strategi? I don't know, men jag gör det i alla fall. Okej, okay, nu är det mitt i natten och de har inte gjort något anfallsställe. Vilket gjorde mig lite chockad. Men jag byggde upp en liten mur. Så vi har skydd från den här stan också. Det blir jättebra. Och sen så jag får uppgradera den sen med såna här stenförbättrare och sånt där. Men oh! Hörrni! Stopp! Attackera inte mina kompisar mitt i skogen. Det här är inte okej. Okay. Jag inser att alla mina vänner är borta från min armé. Jag har bara med zombies här just nu. Men det är fine. De är bra. Jag hittade en grej här på kartan. Jag visste vad det är för någonting. Och sen så... Oh! Stopp! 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 De är mycket mer aktiva kvällarna, stod det. Så de är mycket mer fiender och rackartyg och sånt. Så. Men ja, det är till ett skyddstorn. Som jag inte kan plocka upp än. Så det är lite... Oh, kolla här! Diamonds och... What? Är inte det diamonds? What? What? Det här är väl resursen då? Ja. Så kan det gå. Samla in. Hä? Va? Blev det ingen... Det är frosttorn. Ja. Okej, så det är det vi fick bara se på kartan att det var till frosttorn då. Vad bra. Jag tror att de ska definitivt snöra in någon bas senare, men just nu kan jag inte ens sätta ut dem då. Så att det är lite mindre bra. Vart har jag mina... Vänta, nu ska vi se. Vi sätter ut... Nej, men snälla du. Jag måste ha några till kompisar med mig. Det här går inte. Jag känner mig deppad. Det bara är zombiesarna. Jag menar sådana där. Några till sådana. Och så har vi en sån här. Yeah! Lite attack. Nu är en attacking army. Haha! Så, perfect. Då kollar vi den andra grejen här borta också, tänker jag. Det är förmodligen en till... Bara en till torn liksom, som jag inte kan ta ändå. Så vad spelar det för roll för mig, tänker jag. Men, kolla här. Jag hade fullt i det. Det var ju suget. Så, ja. Det är mycket resurser som jag hittar överallt. Men det är så suget, för jag kan aldrig plocka upp så allting. För jag har aldrig plats. Det är synd. Det är fine. Oops. Det är bra. Följ med mig. Sitter någonting coolt. Någonting coolt. My god! Stopp! Stopp! Bara attackera mig hela tiden. Not cool. Oh, hej. Wow! Det är specialpigliner det här verkligen.
Stopp. Ta dem, det är bra. Ta dem där så springer jag vidare till den här grejen. Det är tornen borta. Kolla, kolla, kolla. Perfekt. Till när jag kan plocka dem så blir det perfekt i alla fall. Åh, hjälper den till att göra... Den skjuter nu också, även fast man inte behöver. Okej, okay. Det är bra. Ja, ja, ja. Åh, jag vill ha vargkompisar. Kan inte de hänga med mig? Jag vill ha en hund. Jag vill ha en hundkompis. Okej, okay, så då vet vi att det finns... Ja, det blir inte paus ordentligt när jag... Okej. Okay. Då vet vi att det finns massa saker att hämta. Men jag tror att vi ska nog ta ner de här arméerna lite grann. För här är stora bastiongängen. Vi ska definitivt ta ner den där. Men jag tror att vi gör det i nästa avsnitt. Det blir spännande. Vi gjorde lite grann i den här episoden så vi fick lite coola saker för oss. Men vi ska definitivt ta ner den där i nästa. Så det blir jättebra. Så vi avslutar den här episoden här. Och i nästa avsnitt då blir det trubbel. Tack för att ni tittade i alla fall till nästa gång. Det är jag som är Danne och hej då!